Rosengårds anfallsspel var rent strålande under den första halvleken. Anja Mittag, härlig bollkontroll. 12:e minuten och 1-0 till Rosengård som skapade massor av målchanser genom ett utmärkt snabbt passningsspel. Rabona Bachmann, en utsida till Marta. Strålande var också Görings målvakt, Michelle Petos. Sara Björk Gunnarsdotter till Therese Sjögran. Stundtals så var det spel mot ett mål. Men väldigt få avslut utifrån. Här är ett undantag. Martas skott och en ny utmärkt räddning. Ja, då skapar vi fantastiskt fina chanser. Och lite grann, man skulle vilja att vara lite mer egoistisk och tog avslut när man är innanför straffområdet. Det räcker med att få dit en tå så har de väldigt, väldigt många. De skulle kunna göra 2-3 mål om de vågar ta avslut själv eller vill ta avslut själv. 1-0 efter den första halvleken var i underkant. Lina Nilsson. Returen till Marta. Sen sjönk Rosengårds offensivlusta och Göring i en motattack. Fredrike Tögersen snabbt förbi Riley. Amanda Illeset missar brytningen. Det öppnar för Sofie Junge, lagkaptenen, rena kalldörsen för Rosengård. Vars försvarsspel har inte samma klass som anfallsspelet. Man ser det här i andra halvleken då att när inte kollektivet får press på bollhållaren, det är då 1-1 skapas. Därför att man spelar en och en och då skapas de här fallen. Och där är inte Rosengård lika bra som man är som kollektiv i defensiven. Så det tycker jag absolut. Titta på sin linje och hitta press på bollhållaren och jobba utifrån det. Rosengård är på väg att hitta tillbaks till sitt utmärkta anfallsspel. Simona Bachmann hittar Therese Sjögran. Matchens lirare, Michelle Betos. Anja Mitta i straffområdet. Sara Björk Gunnarsdotter till Katrin Schmidt. I sin sista hemmamatch så gör hon segermålet. Nästa klubbadress för henne är Hammarby. 2-1 till Rosengård. Det känns ju lite bittersweet. Jag trivs jättemycket i detta laget. Och det är klart att det är tråkigt att lämna, men samtidigt ser jag fram emot något nytt. Och, så borde jag. Ett viktigt mål. Ja, det var skönt att få göra mål i sista hemmamatchen. Så det var rättvist. Det var hon, ja, såklart. Katarin som skulle det du förtjänar. Men frågan är om 2-1 räcker för att nå kvartsfinal. Retur på torsdag.